Hallå! Jag vet aldrig hur jag ska börja, jag bara kör då. Idag är det fredag. Gud, det känns som jag alltid börjar med att vlogga på fredagar nu för tiden. Det känns bara gött när man ändå liksom är igång och... Ja, jag vet inte. Börja helgen liksom med YouTube. Klockan är 12. Och... Idag jobbar jag bara halvdag och det är väldigt gött för jag jobbade ju halvdag förra fredagen också. Idag jobbar jag halvdag för att det är Alla helgons dag. Alltså jag blandar alltid ihop de här. Nej, det är, ja, idag är det allhelgonafton. Ja, skitsamma. Ja, och därför har vi arbetstidsförkortning på jobbet och behöver bara jobba i 4 timmar. Och nu ska jag äta lite mat. Jag gjorde korv stroganoff häromdagen. Här har vi lite i en låda. Här har vi lite ris. Jaha, hur mår ni då? Har ni haft en bra vecka eller? Har Miriam Bryants nya låt på hjärnan? Alltså den är så jävla bra. Man hör den här nerven. Alltså det är så jävla störigt att man inte kan spela upp låtar här på YouTube mer än typ 5 sekunder. Men jag ska bara spela upp vad jag menar med nerven. Det är den här låten Lonely in a Crowd. Om ni inte har hört den. Alltså, första gången jag hörde den så var det bara, ja, den når in. Alltså, det är det jag menar. Nu ska vi se. Förstår ni vad jag menar? Så jävla bra. Nu ska vi ta in det här i mikron. Sak. Jag har idag, förlåt nu är mikron på här, men jag har idag kollat på Henrik Schyffert i Framgångspodden. Ni vet den här podden med Alexander Perleros, han lägger även ut dem på YouTube så då brukar jag ha dem i bakgrunden lite typ så när jag jobbar. Jag måste bara se hur mycket jag kände igen mig i Henriks resonemang. För första gången så kände jag, någon tänker som jag. Han har gått in i min hjärna och vi bara förstår varandra. Och han beskriver ju sig själv som väldigt cynisk. Jag får väl förstå att, ja, det är det jag är. Det här är mitt problem. Men jag har väldigt svårt för folk som är positiva. Det tycker jag är jätteläskigt. Så, nu har jag ätit upp och låtit maten sjunka ner lite i magsäcken. Ni kanske undrar liksom varför jag går runt i en lila tröja. Alltså jag brukar inte ha på mig så mycket färgglatt. Så det här är en ny syn för er. Nej då. Nej, men jag ska ju gå och träna, tänkte jag. Jag vet inte om jag har nämnt det för er här på YouTube. Men jag har ju skaffat mig ett gymkort på Friskis och Svettis. Jag tränade ju där för några år sedan. Och sen så bytte jag till Fitness 24/7. Sen hade jag det där ett par år. Och sen, ja, förra året... Under pandemin så sa jag ju upp mitt gymkort. Jag har ju köpt träningsgrejer och fått i present att träna hemma. Men ja, jag saknar faktiskt att komma iväg till ett gym. För det blir ju... Ja, jag får faktiskt mer motivation. Det är ändå bra att ha träningsgrejer hemma, tänker jag. För de gångerna som man bara vill göra någonting snabbt. Eller något så här 15 minuters pass. Eller på morgonen innan man ska göra någonting iväg eller så. Men gött att få komma iväg till ett gym också och lämna lägenheten lite mer. Jag har inte tänkt gå på något pass utan jag tänkte bara gå och köra lite kondition på gymmet. Så jag bara på att packa min väska här. Och jag vill inte riktigt bestämma. Jag brukar ibland köra så här typ, för jag tycker det är lite tråkigt att stå på samma maskin väldigt länge. Så ibland har jag kört så här typ en kvart på att gå, en kvart på cykel, en kvart på crosstrainer och sen några minuter sådana här trappsteg. Till exempel. Så det kanske är det jag ska... Jag tror det blir det idag. Så jag inte behöver tänka så mycket utan bara komma iväg, träna, komma hem igen. Ja. Men jag inser att jag är i stort behov av träningskläder. Alltså jag trivs ju inte i det här. Det här är så gamla kläder också. Men kläderna är ju inte det viktigaste såklart. När man ska träna. För mig i alla fall så funkar det faktiskt lite så här, lite extra motivation att köpa nya träningskläder. Ni känner säkert igen er. Men det får bli någon annan månad för att den här månaden har jag inte råd. Och det är faktiskt ganska dyrt med träningskläder, tycker jag. I alla fall om man ska köpa typ. Det finns lite billigare på typ H&M och så.
Jo, för sig. Så man måste ju inte köpa det dyraste. Gud vad jag är pratig idag. Wow, här är jag. Nej, men då tar vi väskan. Så river vi av ett pass. Och sen tänker jag att jag på vägen hem åker och handlar lite. Och fan, inte glömma mina hörlurar. Det viktigaste av allt. Så jag är fortfarande andfådd. Nej men gud. Gud, den här gången kändes det inte skönt att träna. Alltså, det brukar ju ändå vara jobbigt under och skönt efter. Men jag mår jätteilla. Fy. Ja. Alltså jag hade ju tänkt åka och handla efter. Alltså på väg hem från gymmet typ. Jag ska köpa lite godis kanske. Eller popcorn eller någonting. Jag mår så illa efter. Och jag mår fortfarande så illa. Så jag kan inte ens tänka på mat. Kan inte ens tänka på något sånt. Ja. Nu är fredagsträningen gjord. Och klockan är bara 2:55. Alltså det är väldigt skönt att ha en sån här halvdag. God morgon. Jag började kolla på en skitbra serie på HBO Max. Med, ni vet ju att jag älskar Mark Ruffalo. Och jag tror att det här kan vara hans bästa performance någonsin. Alltså, ursäkta, han är så grym. Vad heter det nu då? I know this much is true. Han spelar ett tvillingpar, så han spelar liksom två roller. Så den är jättebra. Nu har jag bara sett typ halvvägs. Jag tror det är 6 avsnitt. Klockan är 7:50. Och idag är det ju lördag, ja. Och jag ska hoppa in i duschen nu och tvätta mitt hår. För att idag ska jag faktiskt åka till Falkenberg. Där min bror bor och min brors dotter Tyra, som ni har träffat förr. Jag kände för att åka och träffa henne. Hon har ju haft höstlov den här veckan, så jag tänkte att det skulle vara mysigt att ses. Och jag frågade henne vad hon ville göra. Hon bara, jag vill gå på bio. Så roligt, hon är som jag, älskar att gå på bio. Ankeborg och tillstånd där det händer. Bovar och förpetan, kroppen sänder. Livet kan skrämmas, historien ändras i ankli. Dags för frukost. Och jag kan meddela att jag har blivit besatt av grötbräck. Det är så gott. Och det som man ska ha på sig, det är grötbräck. Smör och ugnsbakad leverpastej. Oh, wow. Det är nästan slut. Nej, men det är skitgott. Och de här är så fluffiga och mjuka. Nom. Så blir det en sån till frulle. Som de senaste 2 veckorna. Man är ju sån, va? Hittar något man gillar så kör man på det ett jävla tag. Är ni också sån? Nu ska jag steama en vit skjorta. Lite skrynklig. Sådär. För den bara blir varm. Så ska jag sminka mig lite här nu då. Fixa håret. The usual. Jag ska göra kaffe till mig och så ska vi äta det i det vi tittar på. Nej men hejsan svejsan, vad fräsch man blev. Ja.
Nej, men nu är jag färdig. Klockan är 9:20. Så att det är ju inte bråttom alls. Utan jag ska inte åka förrän om 1,5 timme typ. Så här blev då alltså outfiten. De här bruna byxorna. Och en oversized vit skjorta. Nothing special. Undrar om jag ska måla naglarna nu när jag ändå har lite tid. Jag har inte målat dem på veckor. Länge. Det kanske jag ska göra. Ja. Då har jag min lilla låda här. Jag är ju sugen på svart, men... Jag har ju fan alltid det. Det här var ändå länge sedan ni såg, va? Nu ska jag ha mörkröda. Det kanske är trevligt. Vad tror ni om det här? Gina Tricot nummer 21. Okej. Men först behöver jag fila de här bad boysen. De är ju väldigt ojämna och fula. Jag tror jag tipsat om den här filen innan, men det här är en, alltså, bästa filen man kan ha. Diamond File från OPI. Bästa nagelfilen. Ja, då skulle man precis gå. Och så känner jag hur BH:n plötsligt bara inte känns så bekväm. Säg mig, är inte det här det värsta som kan hända? Alltså den här smärtan. Ni med bröst som använder bygel-BH, ni vet. Ni vet att det här. När den här piercar in i huden, då är liksom livet över. Kast. Får vi ta fram en ny. Fan också. Ja, nu är det snart dags att gå här. Tror ni att det kommer vara 11 grader även idag? Hur varmt är det ute? Det är 12 grader just nu. 12 grader idag? Wow! Jag vet inte riktigt vad jag ska ha för jacka. Jag har ju den här kappan. Ja, det får nog bli den. Och jag har inte ätit någon lunch än. Alltså jag är inte riktigt hungrig. Klockan är 11:30 nu. Så jag funderar på att ta med mig någonting och bara äta i bilen. Ja, det får nog bli så. Oh, min bil börjar bli ganska skiten här inne. Lite så dammig. Ja. Okej, det är inte jättefarligt, men nu ska vi se. Då ska jag köra till Stortorget i Falkenberg och möta dem där. 1 timme och 6 minuter. Jag har en liten pizzaslice med mig och käka när jag blir hungrig. Vatten såklart. Ja. Så nu bär det av mot Falkenberg och få hänga lite med Tyra. Och min bror skickar en snap precis att Tyra ligger i sängen och bara, vad är klockan? Vad är klockan nu? Vad är klockan nu? Alltså det värmer ju hjärtat. Så nu kör vi här. Göteborg till Falkenberg. Lyssna på lite god musik som vanligt. Ja, nu har jag en ny kameraman vid namn Tyra Schäfer. Och Tyra vill inte vara med på bild just nu. Men kanske, jag... sen kanske. Ja, så vi får se. Just nu vill jag bara berätta att vi är i Falkenberg. Kan du visa lite torget? Och nu har jag och Tyra mötts upp. Och Tyra fick en liten present. Vad fick du för något? Ja, det var en fluffväska som jag fick. Ja, en ryggsäck. Får du kolla så du håller stadigt. Hon fick en liten ryggsäck i present. Och nu ska vi gå till hemmakväll. Och så fick jag tatueringar också. Ja, låtsas tatueringar som jag hade hemma. Nej, nu ska vi till hemmakväll. Kanske inte ser så bra med någon. Det är där i alla fall. Och så ska vi köpa lite godis. Och sen ska vi gå på bio. Och vi ska gå på till Pinchos. Ja, och sen ska vi gå till Pinchos. Så vi ska ha en mysig dag och kväll, bara du och jag. Ska vi gå? Mm. Jag kan filma när vi går. Ja, vad har vi för dagens outfit? Hon har ett par... sneakers.
Och sen ett par ringbyxor. Ja. Och sen en fluffjacka och sen en ny mössa som hon köpte. Jag köpte en ny mössa nu på. Och den här väskan. Ja. Snart kommer ni att se på hemmakväll. Hemmakväll. Juhu. Köpt. Jag har köpt godis och Fanta och vitamin OL. Ja. Nu ska vi gå bort till bion. Och det regnar. Nu har vi varit på bio. Ja. Det regnar och är lite så blåsigt. Och men hon har bara en jacka. Jag har mössa, luva och vita. Ja. Tjock jacka och bra skor. Jag har inte klätt mig efter väder om man säger så. Vad tyckte du om filmen? Tyra blev lite rastlös men jag tyckte den var bra. Nu ska vi, har vi bara kört runt och lyssnat lite på musik. På Tyras önskan, ja, Tyras önskan att bara köra runt med bilen. Och nu ska vi gå till Pinchos och käka lite. Mm. Är du rädd? Vad gulligt. Här har de ett till spöke. Pumpor. Pumpa. Sicke bata pumpa. Ja, verkligen. Och det är en riktig pumpa också. Mysigt. Titta här på mig. Vi gungar. Helt dyngsur. Jag har ju inte klätt mig skitbra idag om jag får säga det själv. Jag visste ju att det skulle regna. Men att det skulle regna så här mycket. Ja, jag har sagt det här 50 gånger men jag blev så sjukt trött av att köra. Och varje gång jag kör hem från södra delen av landet så ska det spöregna. Alltså, jag har inte kört en enda gång. Liksom på kvällen utan att det regnar. Det är som en jävla förbannelse. Förresten blev det ett litet spontanköp på... jag hade ju ingen mössa med mig och det blåste så mycket. Och så var jag inne på Intersport med Tyra och så hittade jag den här. Så tänkte jag, ja. Det kostar 150 kronor. Bärsmössa. Nu får den torka här. Nej men snälla, jag är så trött. Oh my lord. Klockan är 8:30 på kvällen. Jag har haft det jättemysigt i alla fall. Det är ju mysigt att få liksom lite ensamhäng. Bara hon och jag. Och fråga ut henne om livet. Hon tycker att jag frågar för mycket frågor. Hon bara, sluta fråga så mycket frågor. Ja. Så är jag. Myskläder är på. Tofflor lika så. Ja, den trasiga behån ligger där. Och vet ni vad jag gör när jag är extra lat? Bland annat så tar jag liksom med mig sminkborttagning till soffan. Pads. Ögonsminksborttagning. Sminkservetter. Och så börjar jag liksom processen med att få bort sminket i soffan. Och sen kom jag hit innan jag ska lägga mig. Och tvätta facet och smörja in och sådär. Nu tar jag bara lite sån här Lancome ögonsminksborttagning. Jag använder ju vattenfast mascara. Så. Nu ska jag i alla fall fortsätta kolla på den här I Know This Much Is True. Som jag pratade om i morse med Mark Ruffalo. Episode 4. Nu är klockan 23:20. Jag är så frusen och så trött. Jag har en liten ny grej för mig. Jag har skaffat mig en skrivbok, en dagbok att skriva i. Jag bara skulle skriva små noteringar, typ idag har jag mått så här och tänkt så här och känt så här. Men från första dagen så har jag skrivit alltså flera sidor varje dag. Bara så här. Bara skönt att få ur sig det liksom. Det är det jag ska göra nu. Jag ska skriva ner lite om dagen här.
Och jag är väldigt nöjd med själva boken, om vi bara ska prata om något sånt. Jag köpte den på Akademibokhandeln. Så fin. Jag hoppas att ni har gillat att hänga med mig, som vanligt. Och om du inte prenumererar på min kanal så får du jättegärna göra det. Tack så jättemycket för att du har kollat hela vägen hit. Vi ses när vi ses. Ha det bäst! Hej då!